Tjenare! Nej, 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 nej. Det var länge sedan. Ja, hallå. Hallå. Nillen är sugen på kaffe. Klart, snart. Då går vi in. Många var trummis i Bohman Brinner. Och när han flyttade till Göteborg så tog jag över trumplatsen. Han har ju en massa inspelningar på kassett som inte jag har hört på 30 år minst. För någon vecka sedan så hittade jag en kartong med massa kassettband och sånt på. Så jag håller på att lyssna igenom där. Och där bland annat finns det då lite sånt Anti Cimex som antagligen är motgivet. Det finns bombhot, Bohman Brinner och såna här saker. Så det finns alltså låtar som är sen 77 som inte har sett dagens ljus. Här är det ju action, här är det ju fart. Mm. Och detta är innan vi spelar in första skivan. Men det är likadant på de repokalsgrejer som vi har gjort. Alltid blir det mycket bättre. Så fort det ska vara något så blir det segt och jävligt. Live är det bäst. Det är mycket tuffare än vad skivan är. Ja. Vi tundrar på att vi var besvikna efter vi spelade in den. Ja, de ville väl få fram tydligheten, ja, och ni ville säkert ösa på. De fattade inte grejen. Nej. Nej. Det är ju inte så konstigt i och för sig, för det gjorde väl knappt vi själva över det laget. Men Studio 66. Nej, jag blev ju snopen när jag fick syn på att den var inspelad där. Ja. I Skultorp. Ljudteknikerna ville väl gärna mästra med 13-17-åringarna som var inne och gjorde sin första inspelning. Ja, och tala om att det är så här. Fort kan inte spela. Nej, det går inte, för det hinner vi inte med att spela in. Jag har ju minne av att man var väldigt nervös och att man liksom bara stod och inte visste vad man skulle göra eller någonting. Precis. Och så ville vi inte att det skulle kosta för mycket heller. Så, nej, att vi var jättestressade. Tre timmar tog det. Åh jävlar, då hinner man inte mycket. Nej. Vad jag inte kan förstå är att replokalsinspelningen som är inspelad en månad innan vi går in och spelar in första singeln är mycket tuffare, snabbare och hårdare än vad EP:n är. Varför är det så? Ja, det måste ju vara att de tjommarna i studion där styrde oss åt sitt håll på något vis. Så som det lät live och som det låter här på inspelningen är ju inte på långa vägar detsamma som skivan. Så den låter ju seg och långsam jämfört mot det här som var självetes blås tajtare och mera ös. Det har försvunnit ur mitt minne detta, att vi lät så innan. Omslaget är väl kanske inte ett artistiskt mästerverk om man säger så, men du kommer ihåg vad det är för bild, eller? Ja, det är 60. Sen har Jonsson ritat mer hår. Ja. Satt, vad fan det nu heter, över ögonen. Ja. Sen har han ritat med tusch. Ja, nu när jag har lyssnat på hur vi lät innan vi spelade in så skulle jag vilja göra så här åt den skivan. Ja.